Första, andra, tredje. Gå bort för 3,75. Ja, det var Karl Petter Pettersson i Knackabo som fick en ohyggligt billigt för han där inga manicken. Ja, de drängarna med slattar för flera hundra kronor. Ta hit den nöje tarnepökar, sen får höra toner. Med emaljerat fat. Flaxta Kalle, bjud en tiare så får du tag. Och köper destilleringsapparaten där ni bor. Klockan säger att det lär sig värre än saxofonan. Och så en skaplig grej som ser ut som ett jägarhorn. Fast Anna Sanger säger att hon tycker att det lät. Bryt sig som en drage ser och skjuter ihop trumpet. Slut på själva lösorisation. Och efterpå så blir det kaffe den på Bryggesbron. Och sen då börjar själva dansen klockan 7 ikväll. Med attraktioner, värma korvar, läskedryck och cykelställ.